Jag fick det här filmklippet skickat av en följare precis som undrar hur ska hon göra för att behandla det här? Och hon har testat olika huskurer och det har inte hjälpt. Och jag har ett väldigt effektivt sätt att behandla det här som gör att det brukar läka på oftast bara några veckor. Och det är viktigt att fylla mittstrålfåran med material som tar bort, som dödar bakterierna och skyddar från att det ska tränga upp nya bakterier i hålet. Så först behöver man spola ur mittstrålfåran och då kan det vara bra att ha en sån här sårspruta och fylla den med silvetrazolspray som innehåller silver och som sköljer bort bakterierna. Och när man har sköljt bort alla bakterier ifrån mittstrålfåran så ska man packa med Hoofstuff. Det är en burk med hovlera och innehåller också opastöriserad honung och innehåller zink. Och den ska man då rulla som små tuggummibitar. Den har samma kletiga konsistens som tuggummi ungefär. Så man rullar små, små, små ärtor och så trycker man fast det hårt och packar det ner i hålet. Så kan det stanna där i flera veckor och då förhindrar det att det växer nya bakterier där inne och att det kommer in nya bakterier. Så länge det är en tajt mittstrålfåra där så kommer det att funka med Hoofstuff. Sen får man gå över till Artimud när det har läkt ut lite. Men det är mitt tips och vi har alla de här grejerna på via Hoofs hemsida.